Tjena, tjena, man kommer och välkommen till lite mer Sevtech här på min kanal. Yes, och idag så ska vi, alltså alla mina avsnitt börjar exakt likadant. Så icke-fantasifullt. Men vi ska gå lite off från questlinen, det vill säga från det här, och köra lite freestyle. Ja, okej, det där lät väldigt cringe. Men i alla fall, vi ska börja med koppartrådar och kablar och hej väderuttan. Vi ska få ström som går därifrån upp dit, sen dit, sen dit. Ja, ni förstår vad jag menar. Så det första vi måste göra för att förvara den här strömmen någonstans, alltså vi kan ju inte bara ha ström mitt från ingenstans, är ju LV-capacitor. LV står för low voltage. För det som inte visste det, så det är lågström vi ska börja med, eller lågspänning. Lågspänning vi ska börja med. Volt är väl spänning, och watt är effekt, och ampere är, tycker jag. Jag kommer inte ihåg det där. Jag gick faktiskt el ett litet tag. Kan vi få en like? Vi kan få 300 likes, bara för att jag är så otroligt dålig på ellära. Det skulle jag bli mycket glad utav. Och sen så behöver vi en stil, tror jag. Precis där, ja. Nej, lead. Oj, oj. Det är makter som vi inte har lekt med tidigare. Men jag tror vi ska ha... Vänta, nu måste jag vinka här bara för att jag råkar trycka av den. Vänta, va? Har vi inte börjat leka med leaden? Lead. Lead. Har vi inte börjat leka med leaden? Nej, då kan vi inte göra det. Yes, vi är tillbaka igen. Jag begav mig ut på en liten rundvandring, för jag såg att vi faktiskt har minat lead, eller i alla fall galena ore, vilket är lead eller silver. Och om någon konstigare så fick jag bara silver sist jag minade det. Men nu är vi tillbaka. Det är inte så att jag leker Tarzan, utan jag är på väg tillbaka. Men den där creepern ser ju så fruktansvärt sneaky ut. Och jag tycker inte om creepers när jag packar, för de är otroligt sneaky. Så vi springer förbi här, en här som bara smack igen med dörren, så creepern inte hade någon aning om att vi sprang förbi. Vi ska se, vi ska in här. Kastar i 7 stycken. Nej, just det funkar ju inte så, nej. Det gör ju inte det. Vi kastar i dem här. Sen vill jag faktiskt hämta mallen för... Nu smäller det! Nu smäller det! Nu smäller det! Nu smäller det inte! Du ska inte smälla här inte, så vi gör så, smack. Så ska du få en till smack, och så ska du få en till smack rakt i plytet här. Så ja. Så ja, creepersna, de är som sagt otroligt sneaky. Nu ska vi se. Så, nu häller vi ut där. Bra. Nu har vi das lead. Då ska vi söka på immersive engineering igen. Och sen så där, LV capacitor. Nu ska vi se. Vänta, vad var det mer? Vänta, vad är nästa? Elektrum, nej, det har vi inte fått än. Nog för att man skapar elektrum av silver och gold. Alltså vi kan ju göra elektrum, så vi kan göra en MV-capacitor, men det känns alltså... Vi behöver inte så mycket ström än, så det är liksom totalt overkillat för oss att göra det. Så nej, vi ska inte göra det. Men vi ska göra så här, vi ska lägga den där, och sen skulle vi ha koppar på varje sida. Så där tror jag. Jag tror så mycket, men jag tror faktiskt att jag har rätt den här gången. Så att ungefär så där tror jag. Jajamensan. Nu måste vi ut och hämta mer iron. Okej, den här dörren är så liten. Den måste typ förstoras. Så vi tar ut en hel sån där block, va? Och så slår vi så under det med min hammare här, va? För att typ, jag behöver ganska mycket iron. Så istället för att hålla på och kasta en efter en efter en efter en och sådär, så tar vi ett helt block direkt. Det är lika bra. Ja, det är väldigt fint väder. Nej, det är inte alls. Vi går in och drar en liten powernap medan det ändå är natt. Jag tror inte ens jag har legat i den här sängen än sen jag byggde den. Jo, det har jag. En gång, eftersom jag har det som spån. Nu ska vi se, där har vi den. In och sen så där och smack, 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 smack. Och det var någon som faktiskt kommenterade på min video om netherbricks. Att, men kompa, varför bränner du inte bara netherrack i en ugn så får du netherbricks? Det funkar inte så i det här packet, tyvärr. Det är lite speciellt det här packet. Det är inte like the ordinary ones we are used to. Frågan är att vi ska placera den här. För vi sätter den här. Så drar vi all ström ifrån taket och ner hit. Det gör vi. Det blir jättebra. Och... Alltså vi har ju en kapacitor nu. Vi har ju en strömlåda, eller vad man ska kalla det. Den platsen där strömmen kommer vara. Så det vi behöver nu är LV-connector och LV-relay. Så det är kopplingot och terrakotta.
är bränd clay. Simpelt as that. Alltså väldigt simpelt faktiskt. Varför gör jag aldrig en spade? Jag har grejer till mig så jag kan göra en... Ja, jag kan göra black quartz spade till och med. Då fixar vi det. Där har vi en pil. Den kan vi ta med oss också. Jag vet aldrig när man behöver en schysst pil, va? Så hej på dig. Så det är ju monstret i hela mitt hus. Jag måste belysa. Det är riktigt dåligt belyst. Så vi ska springa ut här med min fackla. Så. Så ska vi placera facklor runt hela huset här. Den här yxan som jag fick utav kossan har hållit otroligt länge. Men bara för att jag säger så kommer den säkert pajka alldeles strax. Den ska sitta där. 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 Och så var det en creeper på baksidan så jag får vara uppmärksam. Där har vi han, ja. Och nu smäller han. Och du ska inte smälla mitt hus. Fattar du? Är aggressiv. Uff. Där smäll du mina grönsaker som jag aldrig någonsin ens visste om att existera där på baksidan. Så det bryr jag mig inte om. Det spelar ingen roll faktiskt. Du får spränga hur många grönsaker du vill. Förutom dem på framsidan. Så ja. Coal, gold. Oh, jo, vi har ju ganska mysiga grejer här i alla fall. Men vi ska ha terrakotta så vi behöver clay. Där började jag ämne helt och hållet 4 gånger på 1 millisekund. Vilket typ kanske är frustrerande för vissa människor. Vad är det här? Det är sand. Det är sand. Det är sand överallt. Flytta. Häst. Här har vi min lilla mine där jag har minat gravel. Jag lovar dig, det finns clay här någonstans. Vad har vi här? Territ. Ingen aning av vad det är. Det är så konstigt namn på allting som man bara... vänta, vad? Territ? Är det bearnaisesås eller kiwi? Satan vad snabbt jag simma. Jag tror det är för att jag sprang på botten. Japp, det är för att jag springer på botten. Här, kanske. Jag tror, ja, det är clay. Nice. Och vi behöver ganska mycket terrakotta. Oj, nu drunknar vi här. Vad dramatiskt. Vad mycket man bryr sig alltså. Om det vore så i verkligheten. Men nu håller jag på att drunkna. Jag gräver upp det här sista här. Och sen kan vi gå upp och få lite luft. Jag överlever nog. Jag kommer nog inte drunkna på millisekund. Här ser det ut som att det är mer clay. Vi behöver inte jättemycket, men en del tänker jag. Jag längtar så jag får den där excavate modifier. Jag har ingen aning om hur man får den ens. Men det vore ju skönt att bara kunna smack så försvinner allting. Nu ska vi ta oss upp och andas. Så nu ska vi springa tillbaka till the base. It's all about the base. Nu ska vi springa tillbaka. Rip. Jag hoppar var inte där skulle jag. Jag ska springa. Ska vi lägga lite touchan här. Fail. Sämsta touchan i världen. Käka lite macka. Jag tror inte jag har någon. Okej. Det var väldigt dåligt med nutritions på vegetabiliska grejer och frukt. Måste bli bättre på det. Se vad fin den är. Den är så fin. Ja, nu kanske inte ens ni förstod vad jag snackade om. Men jag menade faktiskt mitt vattenhjul. Vi ska se. Vi gör... Där är vi. Nej, just ett block är väl så här. Eller? Dung. Nej. Så då. Jag måste kika. Så där. Terrakotta. Clay. Vänta, va? Hardcore packing. Press. Ja, där. Bra. Hardcore packing. Man bara, vad är det för någonting? Aldrig ens hört talas om. Nu tror jag inte ens jag har någon häst till minnen här. Nej, jag är fullt medveten om att det är för trångt för att den här ska... För att den här ska funka. Men den här tar ju jag liksom bort när jag ska använda den där. Det här är liksom bara... Den sitter bara där för att vara söt. Vart är min fina häst? Jag ska hämta en ny häst. Be right back. Få där, nu tror jag att vi har lagom... Nu läspade jag där väldigt mycket. vi har 32 stycken clay. Det lär räcka för att kunna göra några connectors också där. Så vi kastar in dem där. Vad längst man använder en så här ordinary ugn. Ingen så här special ugn. men vi ska göra som sagt... Minst en... Nej, 2 connectors. 3 connectors behöver vi. Sen behöver vi koppar. Har vi mycket koppar? 2 koppar har vi. Så vi måste fixa mer. More copper. Om vi inte har några koppar här att ta ur. Ska vi se. Nej, det hade vi inte.
Hur ser det ut i den här? Den är inte tom, men den kan bli tom. Vi fixar det. Jag vet att jag är dum när jag gör sådär, men jag vet att man förlorar jättemycket resurser, men I don't give a damn. Nej, där är koppar. Så. Kan inte ens kasta i så många, men det blir jättebra. Så. Nu går det för er. Okej, 5 stycken. Okej. Vi kan alltså göra ett relä. Än så länge. Men vi ska göra minst connectorsna. Så det är ju liksom prioritering. Annars kan vi inte ens ansluta någon typ av el eller någonting. Så connectorsen är liksom the most important part. Så nu ska vi kunna göra det. Jag tar ur dem där. Så ska vi i alla fall kunna göra en connector. Den gjorde man väl så. LV wire connector. Så jag har ingen aning om hur lång tid det här kommer ta. Har jag faktiskt inte. Just det här kommer ju liksom ta tid att stå och göra så här. Bara för att få ut varenda liten ingott. För jag orkar inte gå och byta så att vi har en helt sån här blockbin här. Men. Så en till connector. BitConnect. Nej, vänta, du. Vad dum jag är. Varför tittar jag aldrig? Varför? Oh, vi har 8 stycken connectors. Okej, okay. Synd att säga att vi har en brist på connectors nu. Alltså, jag tittar. Man fick 4 per sån där. Det är ju skitsmart att jag ens tittar. Jag får 8 stycken sådana där. Så det är väldigt bra att jag tittade dig i förväg. Behöver jag inte göra så där många precis. Så då gör vi så. Nej, här ska jag bara. Så. Menar jag. Där, nu har vi mycket connectors i alla fall. Så nu ska vi se, kan vi göra sladdar till det här? Vänta, hur gör man en sån här wooden post? Okej, vi gör sån alltså. Vi gör sån, för det är snyggt. Det är snyggt alltså. Så, och sen så vad var det mer? Det var stone. Går det med den stenen? Så. Gjorde det inte. Måste vara fin sten. Det är för fint för ful sten, va? Men, wires. Vart har vi er? Där. Koppar runt en stick. Och hur var det ens man gjorde dem? Just det, plates. Så då gör jag så här. Bam. Byter ut den mot plate. Det får plates direkt. Så. Häller vi ju dig och så behöver vi saxen. Eller inte saxen utan tången. Tången. Nu ska vi se om vi kan göra. Någon post. Nähe. Måste den vara kisslad? Är de seriösa? Hur tänker de nu? Nej, då måste kissla den dig för att den ska funka. F.A. bubblan body. Då gör vi sådär och provar. Så. Okej, det var liksom tvunget att vara kisslad. Annars ville den inte fungera. Herregud. Hur tänker de liksom? Det är så väldigt krävande. Så då är frågan hur lång tid det kommer ta att göra alla de här platesen. För att kunna göra wires till det. Okej. 4 stycken ger. Skoja bara. Så här blir det. Så. Ger 4 stycken wires. Okej, ja, då kommer det inte ta så där jättelång tid. Kommer det inte. Kommer det liksom ta en ganska dubblig tid i alla fall. Det kommer liksom inte vara så här. Herregud, jag kommer ju aldrig bli klar med det här. Utan det kommer mer bara liksom så här att. Ah, ja, okej, okay. Vi är snart klara. Vilka konstiga beskrivningar är, eller hur? Hur orkar ni med mig liksom? Hur orkar ni sitta varenda morgon och titta på mina konstiga videos och bara. Alltså den här killen är ju egentligen helt hjärndöd. Eller någonting. Gör med dem där och så. Släbsen behöver jag ju liksom inte. Det är taksläben, ja, precis. Nu börjar det se ut som att vi kan få ihop någon typ av kabeldragning. Ska klippa dem här.
Och så en sista ska vi få ut. Och då har vi ganska mycket kablar, så jag tror att det kommer räcka. Så, och så ska vi göra en till sån här rulle. Så, så. Så. Mm. Vi kör på det. Reläna kopplar man... connectors sätter man på grejer så här. Reläna är så här mellankopplingar. Så på varje sån här grej så ska det sitta en connector. Om ni förstår. För er som inte har lekt med den här modden, så vill jag förklara för er hur det funkar. Så om jag sätter en sån där, där. Nu är det någonting som slår. Nej, men det är en sån där äcklig. Kan skjuta dig. Nej, jag har inga pilar kvar. Det är två såna. Står den till lite längre bort. Så, sen står den här. Ni bara kommer och stör mitt i min, mitt i mitt fina kabeldragning. Och så relät ska sitta där. Och däremellan ska man kunna dra en sladd, tror jag. Så ja. Så från den här nu så vill vi dra en till kabel typ hit, om det går. Vi sätter det där. Nej. Jag vill ha den uppe på. Det ska ju vara snyggt ju. Fast det blir inte så himla snyggt. Men... jag vet inte, man kan ju klättra på den här. Så. Sen drar vi en kabel därifrån. Dit. Vad fancy. Sen kan vi sätta en. Jag vill ju liksom... det ska bli ganska snyggt. Så om jag sätter en... eller ja, snyggt och snyggt, det kommer det väl aldrig bli, för det är långt över min förmåga att kunna göra någonting snyggt, men ni förstår vad jag menar. Om jag sätter den där, går det att dra därifrån? Dit? Nej, den där är i vägen. Vad bra, så där var det inte förut att man såg vad det var som var i vägen. Då var man tvungen att börja sitta och lista ut själv. Så. Och de här två tänker jag ska gå till en lamppost som står där. Jag tror att man kan dra till samma. Jag ser den inte. Så, därifrån upp dit. Vad är det som är vägen? Det är den. Det där är ju underbart. Och sen... den connectorn till den. Kolla, två stycken där. Och sen därifrån ner dit. Och då var den i vägen. Oh, ja. Om jag sätter en sån där då. Och då är den i vägen. Men herregud! Om jag gör så här istället då. Jag slår ner dig. Oj, såg ni vad fina pixliga grejer det var där? Det här var inte snyggt. Om vi sätter den där istället då. Så tar vi kablarna. Eller sladdarna eller vad man ska säga. Strömmingen, inte där. Jag hoppar så där, det var lättare. Så drar vi den dit. Så. Okej. Det var någonting som skadade mig. Var det för att jag gick in i strömsladden? Men nu flyttar... alltså det här trädet kommer inte vara snyggt längre. Så därifrån. Så ska vi ha till så. Nu börjar det hända grejer här. Så ska vi dra den här sladden ner dit. Och då får vi... IF! Nu har vi ström! Alltså, oh! Damn, nu är det såhär jättehightech, för att nu är före i världshistorien. Och bara, oh, vi är värsta bra grejer, va? Nej, jag har ingen aning om vad jag hypar där. Men alltså, det, jag tycker det är kul när man börjar, när det börjar hända någonting. När man liksom... hända någonting! Ni förstår vad jag menar. Ni vet att jag är konstig, men ni tittar på mig ändå. För vet ni vad? Ni tycker att mitt konstiga jag säkert är väldigt, väldigt intressant. Ni ser det här nog... nu sitter jag här och klankar ner på mig själv. Det ska man inte göra. Men ja. Det här var väl egentligen allt som jag ville få genomfört i den här videon. Att vi skulle dra lite kablar och fixa och dona. För den här ska generera ström nu. Nu ska se. Okej, man kan inte gå in. Nej. Den här måste nog sitta här uppe på. Verkar det som. Jag ska tända lite här. Så, för det står ju att den inte har nå i fall. Jag ska inte ramla ner här. Upp med dig. Upp med dig. Fastnar i allting. Så då tar vi den och provar så här då. För den kanske måste sitta uppe på, ja. Så. Och nu. Nej.
Den kanske ger ström fast det inte står där. För alltså, det gör ju ont att gå in i den här kabeln i alla fall. Det gör det ju. Det är ju ingen sak som är säker. Och så går den där. Okej, ganska snyggt i alla fall. Om ni gillar vad du såg i den här videon får du absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen sen är prenumerationsklockan så ni får notis för varje video. Så vi hörs i nästa video. Tack och hej. Lepestäng. Oh yeah. Yeah.